Inte den. Nej, inte den. Nej, inte den i helgen. Men den lilla, ja. Tänk att det syns så väl vem som får allsidig näring. Tillräckligt med protein, vitaminer. Trött, hängig, uform, ful, sur, arg, tvär, ja, avskyvärd är den som inte får tillräckligt av de näringsämnen kroppen så väl behöver. Det gäller att fylla på, fylla på, fylla på hela tiden. Redan de gamla grekerna, jag tänker då inte enbart på Archimedes, hade sina principer. Mens sana in corpore sano, en sund själ i en sund kropp. Den här sunda kroppen var då, liksom nu, uppbyggd av protein, det vill säga aminosyror och äggviteämnen, kroppens byggnadsstenar som vi kallar dem. Nästan alla våra livsprocesser är beroende av proteinet i organismen. Och de gamla grekerna var utan tvekan ett mycket livaktigt folk. Även om de inte åkte skidor. Under mina studieår i Kamchatka beledsagades jag av en äldre, något efterhängsen eskimo som hade en vidunderlig förmåga att utstå de mest sagolika strapatser. På min förfrågan om orsaken till denna helt förbluffande vitalitet svarade han på sin oefterhärmliga dialekt. Mjölk, mjölk. Det vill säga, en tredjedel av dagens näringsbehov, protein inte minst, bör fyllas på redan på morgonen. Givetvis underförstod han att de övriga två tredjedelarna bör intagas senare på dagen. Som sagt, mjölk, mjölk. I Stilla havet finns en polynesisk stam vars förmåga att röra sig i vattnet är hart när otrolig. Jag forskade efter anledningen och vad fann jag? Vad hörde jag? 23 rödbrokiga, högmjölkande, härliga svenska kossor betande bland lianer och kokospalmer. Sammanhanget stod klart. Mjölk. Madame la sœur. Jag vill med otrolig skärpa fästa auditoriets uppmärksamhet på ett allsidigt födoämne som innehåller alla
för människan nödvändiga näringsämnen i väl avvägda proportioner. För den som vill hänga med, vara inne och känna sig i form spelar proteinet en viktig roll. Kärleken, och det vill jag med bestämdhet påstå, är inte direkt beroende av protein, men om någon som här råkar vara fallet är ung, glad, frisk, pigg, söt, så föreligger det, och det tror jag ingen kan förneka, förutsättningar för ett visst proteinbehov.
förmedlat de långhåriga Choco-indianernas sällsamma dansriter. Dessa indianer har utan tvekan kommit på att vissa fantastiskt livgivande egenskaper kan inhämtas, för att inte säga inmundigas. Det gäller att fylla på, fylla på, fylla på, hela tiden.